Vi står utanför Enellis Burger Bar här på Aspholmen. Och Mattias, du ska ta och prova deras monsterburgare. Hur känns det här? Det känns ju sjukt bra. 904 gram kött. Plus ost, bröd och dressing och sallad. Tror du att du klarar den här? Ja, jag ska alltid försöka. Ja, men då piper vi in och provar. Ja. Först var det en originaldressing. Sallad. Lök. Och en tomatskiva. Första början, det är 8 sådana här ju. 2 ostskivor mellan varje. Och 2 baconskivor. Hur tror du jag får lökringarna? Det räcker du väl? Vad sa du? Jag kan ta lökringen. Barbecuesås. Och så 2 baconskivor emellan. Nu kan jag inte använda båda händerna längre. Nu måste jag börja hålla i början. Idag var det en kille här, han tog det här på 14.01. Det var ju väldigt snabbt. Och sista där. Är han hungrig, han som är med? Ja, det hoppas vi verkligen. No. Han kommer nog inte vara det på en vecka framöver, känner man det. Nej, det gäller verkligen att vara hungrig. För att den ska ha så plats och trycker ner lite spettar i den. Annars blir det lite svårt. Och så håller du i början. Lycka till. Okej. Ja, i början. Ja, jag har ätit så många på en gång. Vi är här på Enellis tillsammans med Adam Dagdelen. Ägare till Enellis. Ja, och Enellis, vad, när öppnade ni? Vi öppnade för i april förra året, 2012. Så vi har funnits i, vad blir det, 8-9 månader. 10:e månaden. Mm. Vad är ert koncept här? Konceptet har såklart goda börjar, det är huvudsaken liksom. Och sen har vi ju husmanskost på luncherna och även mexikansk mat hela dagarna. Så att det är rätt så brett, så vi täcker ju rätt så stor publik. Det funkar bra. Det har blivit väldigt populärt. Ja, vad är det för målgrupp som kommer hit mestadels? Har du någon huvudmålgrupp eller är det väldigt blandat? Målgruppen är ju blandat, är det. På helgerna har vi ju familjerna och på kvällarna. Och vardagar, då är det ju folk som jobbar runt här.
Och det är även folk som åker från andra ställen för att käka. Vi har ju ni har ju den här monsterburgaren. Berätta lite runt den. Monsterburgaren, den är egentligen en kul idé som vi bara tänkte. Ja, men det blev så stort så att nu ska vi spinna på den ännu mer. Det är i alla fall själva hamburgarköttet väger 904 gram. Och sen är det bacon till, så att man kan säga att det är 1000 gram kött. Så får du lökringar, 16 ostskivor, en stor pommes och en stor läsk. Tanken är, jag har gjort den lite rolig, så att klarar du den på 17 minuter, då får du pengarna tillbaka och den kostar 237 plus en t-shirt. Fixar du det på en timme, säger vi, då får du bara en t-shirt men inte pengarna tillbaka. Och det har blivit rätt så stort. Det är många som åker hit i gäng och testar varandra, utmanar varandra, och den ena betalar och säger ät den du så får jag tröjan, och vet, det är lite roliga grejer som händer så. Det var någon som sa det här kan vara en bra svensexa grej så ja, det kanske man kan göra. Ja, så att den är riktigt bra. Den ska vi spinna på lite mer. Den kommer finnas i några veckor till. Hur många har klarat det här då inom de här 17 minuterna? Det är tre som har klarat den. Och vi har haft den ute en vecka. Den bästa tiden är på 14.01 nu. Sen har vi 16.13 och 16.18. Så det är tre som har fixat den. Hur många har klarat av att äta upp den? Det är runt, jag skulle tippa på att det är runt 20 personer som har fixat. 20-22 personer. Ja, det är en rolig grej det där med den här jätteburgaren, tycker jag verkligen. Ja, det är riktigt roligt. Det är ju ganska kul för att det har spridit sig som en löpeld på nätet. Så att vi har haft folk här från Karlstad, Stockholm och Linköping, vet vi. De som har talat om, de som varit här. Och de har ju åkt hit 4-5 grabbar bara för att testa. Så nu har de suttit där och kört det. Så det är ganska roligt. Ja. Avslutningsvis, hur ser framtidsplanerna ut här framöver för er? Så NLS byggde vi för att det ska bli en kedja. Så att inom kort här, det tar inte lång tid, det blir i alla fall det här året, så kommer vi öppna nästa enhet. Och det blir någonstans i närheten här. Ja, då får jag ta och tacka för oss här. Och så får vi se hur det går för våran adept här. Han klarar ju inte 17 minuter, men han kämpar vidare på för att klara att få i sig början. Jag säger lycka till. Tack så mycket. Ja, Mattias. Nu har du gjort det försöket på monsterburgaren. Du kom ju inte riktigt ända fram. Men så här, hur känner du dig nu? Upplåst. Jag tog stopp efter ett hamburgaren eller köttbiten. Ja, men då... Det var ett tappert försök i alla fall. Och tyvärr var det ju ingen t-shirt den här gången. Men vi får väl träna och så kanske vi får återkomma någon annan gång. Ja.